Fru talman! Tack, statsrådet! Välfärden står inför den svåraste ekonomiska situationen sedan 90-talet. En prognos från SKR säger att kommuner och regioner väntas gå med 31 miljarder i underskott nästa år. Den värsta svenska ekonomiska krisen på 30 år, och i stort sett alla regioner har svårt att finansiera sina verksamheter. Det vi ser är att regeringen och Sverigedemokraterna låter inflationskrisen bli en nationell sjukvårdskris. På kort tid så har inflationen grävt ett hål i Region Stockholms budget på 10 miljarder kronor. Det handlar dels om tillfälliga kostnadsökningar såsom stora pensionskostnader, men det handlar också om varaktiga kostnadsökningar som löner och läkemedel. Den hjälp regionen får på 700 miljoner för att täcka 10 miljarder är såklart välkommet, men långt ifrån tillräckligt. Regionens styre beskriver det som ett litet plåster på ett gapande sår.